Today I'm going to make a little mini hoop house above this raised garden bed. But first I'll switch to Swedish. Kolla pallkragarna här. Jag ska bygga en ram. Det vanliga standardmått 120x80 cm. Ett handtag som man kan öppna den så och gångjärn på andra sidan. Och sen VP-rör då, kallas även PVC-rör. Bågar över så och sen plast. Satt dit sådana här hålband. Bara så det sitter satt bra. Sen ska jag sätta dit sådana här L också. Här. Det passar i alla fall här nere. Frågan är hur många böjar den här. Ja, det funkar inte superbra om jag inte hade fyllt det med sand. Jag tror jag bara vanlig sandlådesand här. Låt det torka kontrollt. Och fyll det i rören. Och sen böjde jag runt den här krukan. Vågarna var ju lite för höga. Så jag såg av 50 cm. Jag kunde ha sågat av 20 egentligen på varje sida. Men nu var det 15. Den är ändå alltså här. Och tena är tejpade för att vi ska vinna vassa kanter mot plasten. Ju mer spänt desto bättre. Det räckte inte till den fjärde sidan där jag som är kvar. Jag ska kolla om jag hittar någon liknande bit i skräphögen. Då har jag monterat handtag på den här sidan. Det var lite för brett så jag fick slipa ner lite så det går diktan här. Så det kommer in för mycket luft. Och gångjärn på andra sidan. Sen ska jag installera någonting så den kan hålla sig öppen så här. Eller vad vill du ha på glänt? Det var sådär, lite kortare.